Nej, vänta. Det står inget nummer. 11. Ja, det är 11. Ja, men hur ska vi komma in då? Hur ska vi komma in? Du har anlänt till din destination. Destinationen ligger till vänster. Uh-oh, tänk om vi inte klarar av att åka här. Fastnade vi? Nej, men vi kommer här, tror jag. Vad är tanken att man ska stå någonstans? Stå bredvid dig. Jag kommer inte komma bort, tror jag. Nej. Vad väntar alla på? Come on, wake up! Är det halkigt? Nej, men det är töjigt. Nyckeln passade. Vad konstigt. Mm. Är det någon som bor här inne? Först ska vi kolla. Sightseeing. Är det här toalettrum? Ja visst. Toalettnötterrum. Och det här är... Så spirum som man sover i, ett större sovrum, och det är också, det är inte så mycket privacy här, eller tvärtom, det är inte så lätt att komma, det är inte lätt att titta in här, och det är bra. Vad är det här då? Det här är ett bad, det är en dusch, tvätt och tar. Men vänta. Här är alltså den här... Mycket större ut. Ja, här är kaminen vi pratar om. Och Ernst finns också här. Och mina skidor. En liten tv. Men det viktigaste av allt, Mocha Master. Och där uppe finns också rum. Wow! Jag ska gå upp och se vad jag vet. Var är trappan? Jag vet inte. Var är trappan? Där. Jag tror jag missade. Fråga inte mig. Jag kan gå upp till mitt rum. Wow, cozy! Jag ska höra upp en. Visste ni att här finns en tv också? Wow! Oh, och... och två sovrum. Det här är mitt... Är du säker på att det inte är mitt då? Jag har bara tagit vanliga... Vanliga vad? Jag ställer här nere. Hej, hej! Hej! Hej, Tun Rosa! Ska vi hitta en järnväg till backen där borta. Det sägs att det är kanske 200 meter. Hej ungdomar. Hur är läget? Jag har en skidor. Så där, varför har du inga vantar på dig? Du var den minnen av tiden att du lyckade själv. Oj då. Vi betalar 120 kronor för en lånehjälm. Hur känns det att ha lånat en hjälm för 120 kronor? Okej, okay. Jag tänkte bara berätta att vi befinner oss nu i Lofsdalen igen och vi det är... första gången. Det här är första i Lofsdalen. Det är första åket. Det är inte första gången i Lofsdalen. Nej, för vi åker där. Ja, men det som är speciellt i år är att vi är nästan ensamna. Vi är alltså här veckan efter påsken. Och den här filmen är officiellt hemlig, eller hur? Det finns barn i bilden. Det finns barn som vill vara gömda. Det känns som mina skidor åker av. Ja, men har du inte dem på en båge? Oj, det var tokigt. Väldigt tokigt. Nu åker vi till toppen med Stella. Den liften som jag åkte med. Första gången jag åkte slalom, den är lite gammal och läskig. Men det gick bra, det var att hålla i sig. Och sen kände det var att åka. Kanske antingen toppen eller någon annan backe. Hej! God morgon. Vad sa du, Stella? Vilket nej, jag vet inte. Vilket
Det är ingen backe, det finns inte. Det blev inte så bra. Det ser inte bra ut. Vi har kört fast. Fast vi åkte i nedförsbacke. Så sitter vi fast här. Som tur var, så den här killen som körde bilen, han har med sig en spade. Japp. Ja. Ska se om man kan komma loss här då. Det här är ingen bra backe för er. Den här backen är inte så bra. Lea, du behöver inte om du inte vill. Du kan åka av där om du vill. Va? Du kan åka av om du vill. Det här är exakt så brant som det är. Det är ganska brant. Ja, du är knappt det. Nu är jag längst till vänster. Eller vi sitter i mitten nästan. Kom. Ja, men då måste du lyssna exakt på vad jag säger. Jag kanske borde sitta mitt igen. Sitter vi i mitten. Så mycket det går. Och... hej! Det var gott. Är det bättre? Den här. Så. Och jag får till det. Är vi klara? Ja, inte Nittgatan.
För första gången någonsin så åker vi upp i toppliften i Lofsdalen. Och vi har en stängskärm. Är det Mario? Kalla det en ett vindskydd här. Som man kan öppna om man vill. Och då innebär det också att det är ganska tyst här inne faktiskt. Utan man knackar på den förstås. Och det gungar lite försiktigt. Ska vi åka ner då? Vi åker sadelsvängen. En röd backe. Den var faktiskt ganska svår. Mest för att den är hård. Och sen mitt i alltihopa så... så har vi ett hål. Japp, det har vi. Stinger! Nej, du lägger dem på någon annan håll. Akta dig för... Så du slipper ha röken i ögat. Nej. Akta dig för gatan från din rumpa, pappa. Det behövs. Det är nästan värre. Hörrni, vi har ingenting att... Vänta. Vi väntar på dig. På mig? Men jag är ju här. Vi väntar för att du ska ge oss korv. Det är jag som är på bilden. Hej. Fast relax. Det är ovanligt. Gå barfota. Här inne. Har vi uppnått temperatur? På hur mycket då? 50 grader. 55 kanske. 90 någonting grader. Och här är timglaset som avgör hur länge vi ska vara här inne. Och titta på den här utsikten som är... ja, helt okej faktiskt, om jag får säga det själv. Nu sitter vi i den här liften igen. Idag med betydligt bättre väder, eller hur Lia? Jag vet inte. Va? Så hodd. Såg du inte filmen igår? Så hodd. Ja, hodd. Huvuden. Vad sa du Lia? Så var Mario... Rosa tryne? Rosa kinder. Såg du det? Ja. Det såg inte jag. I alla fall jag som filmar och jag som äger den här restaurangen. Vi är det tiden som restaurang. Visst vill du åka ner här? Nej. Nej, okej, vi gör inte det nu då. Imorgon. Det är aldrig. Imorgon kan vi åka. I backen kan man se vilka som är duktiga att åka och vilka som inte är det. För det här är en svart backe. Det är toppen. Jag tror att de vet vad de pysslar med. I stort. Det är trevligt.
Kolla. Det är inte så tokig utsikt, va? Här kan man till och med se sjön. Ja. Här har vi jättemycket skåp. Här bakom har vi då... Man ska kunna lätt kunna liksom... Om man hyr ut, titta. Man skimmar där. Man kan liksom låsa hela den här och ha jättemycket grejer i den. Låsa, hur då? Alltså, ha hänglåsen. Men det är ju primitivt. Titta. Hur mycket blåser man? Ja, men vill man inte ha det här till... Alltså, om någon hyr här vill de väl ha det? Ja. Då räcker det med dem där. Tycker du, eller? För någon som... Här är... Jag tyckte nog att kanske att det var på höjden här, men det var inte på höjden. Det är visst på det är högre men det är inte fri sikt. Nej. Och min största fråga är, kan man göra om? Men i och med att det är så kompakt, då kanske man kan ha kök där. Ja, man kan väl sitta där istället. Alltså ha en köksbänk och bänk och ha kök där. Och så ha... Japp. Det är faktiskt det bästa huset. Det heter 2A. Har jättebra utsikt. Och lätt att komma in från vägen. Och lätt att få med sig skidorna från förrådet. Enda nackdelen är att man har bastu mot bilvägen. Japp. Oj. Mina ben försvann. Det här är 500 000 kronors utsikten. Japp, så är det. Så ska man stå där nere då? Kanske. Antagligen. Jag vet inte. Visst är det här bättre? Här ser man ändå. Ja, absolut. Ja. Ja, absolut. Det kommer aldrig komma några grannar här. Tror du inte? Kanske där nere. Ja. Men det är ju bara, det blir bara som ett tak. Ja. Här är en våning upp. TV ingår. Man behöver nog en TV där nere också. Va? Här är andra sovrummet. Jag tycker det är jättefint. Kolla. Här sovrummet är helt okej faktiskt. Men det går inte att ha någon våningssäng här inne. Nej, men det ryms ju 3 personer. Vad mer behöver du? Mm. Och säkert förvaring där under, eller? Hade jag byggt dem jag var... Här som låter. Det knäcker och knappt knakar. Här har vi utsikt över Korsnäta. Nu befinner vi oss inne i 5B, va? Då har vi den här utsikten mot granne och främmande hus och parkeringsplats. Alltså, jag tycker på något sätt av de här två. De här lamporna kanske ska vara på. Om man ska jämföra. Det är helt ganska sjukt litet faktiskt, men... Men det är så bra planerat att till och med ungdomar kan vara här uppe och... Det är relativt praktiskt. Det är väldigt praktiskt. Då sitter vi nere då. Och kollar på utsikten ifrån Ålvägen 5B. Är det väl? Ja. Ganska bra utsikt. Men i sådana fall så vill man ju ha en fåtölj belägen här någonstans. Det är jättefint. Kökssoffa. Ännu en dag med vackert väder. Bakom mig har vi Lea. Framför oss Stella. Och
Nu har du bänk. Ja. Det är faktiskt blåsigt idag. Idag ska Lea åka. Visst måste du ha solglasögon på dig för att kunna äta bättre? Nej, men jag kan inte se någonting i den där konstiga... Är det mumsigt eller? Får jag på tabbar? Varför? Det fick jätteskitiga pjäxor. Varför? Akta dig, Mario. Varför? Jag menar, varför? Det där ser... En död person gör dumma saker. Är det snö?